Hur tror du att det här kommer att gå då, Bosse? Ja, idag ska vi fiska havsöring, men när vi åkte hemifrån så såg vi ju att katten sover på huvudet. Och det innebär ju att alla är trötta idag. Och jag med, efter att ha jobbat ganska mycket den här helgen så är jag ganska trött. Hade vi ju en fisk förra gången som vakade precis här utanför. Men jag lyckades ju kasta av mitt flugspö som vanligt. Det är jävligt tråkigt gråväder idag. Det kan ju vara bra med lite low light, men i helgen här nu innan när jag var tvungen att jobba, då var det ju perfekt väder, men växlande molnighet och ja, fantastiskt vackert ljus och ja, men då skulle man jobba. Nu ser man solen. Kan du inte klaga på vädret i alla fall? Nej, nu har solen tittat fram. Det känns väldigt trevligt att få lite färg på världen. Nu börjar vi ju närma oss. Solen dalar ju redan fast det är eftermiddag. Men det här är ju en het tid på dagen när solen närmar sig horisonten här. Det brukar ju alltid hända någonting då. Så nu finns chansen att vi får se någonting kanske och känna någonting. Hur är det med månen då? Precis, månen är ju, det är ju en supermåne idag. Den är väldigt nära jorden och man kan ju undra hur det påverkar fisket. En del tror ju inte på det där, men helt klart så har ju månen en inverkan på oss alla. När den till och med lyfter havet. Men frågan är nu vad det gör. Som sagt, den jävla katten tyckte att det blev man bara trött av. Öringen har inte visat någon större aktivitet än heller. Så nu får vi se. Vi såg i alla fall en liten krabat som verkade pigg. En strömstare som letade efter mat bland strandstenarna. Eller var han så pigg egentligen? Han satt ganska mycket still han också, men han var rätt slö han också egentligen, jag tänkte efter. Han bulle. Ja, jag är utarbetad också. Nej, men det kommer att bli bra det här. Jag tar det. Det kommer att hjälpa upp läget. Den personliga psykologin, det är ju 50% i fiske skulle jag säga. Om man fryser eller är hungrig fiskar man skitdåligt. Så en saffransbulle och mycket ull på kroppen, det är bra fiske. Det är jag helt säker på. Och kaffe, varmt kaffe förstås. Vad säger du, var det meningslöst att åka ner till sjön idag? Faktiskt helt meningslöst. Men å andra sidan så fick man ju se den här lilla strömstaren. Det är ingen meningslös fågel. Det är faktiskt en timme fiske kvar också. Det är nu fisket börjar.
Det var meningslöst att börja fiska innan nu. Okej, där är den, supermånen. Är det den som är orsaken till att vi inte får fisk? Där är den där jäveln. Men det är väl så här egentligen att fisket börjar inte förrän supermånen har gått upp ordentligt på himlen. Och nu har den gått upp så att det är nu fisket börjar. Du tycker ju att hägrarna som flyger runt här ser ut som guler och det är ju helt rätt stämning att komma in i. Sagan om ringen, det är stora monster överallt och varför inte också öringmonster. Den här flugan är ökänd för att fånga de här riktigt stora öringarna i mörkret, så att let's do it! Ja, han är ju i alla fall positiv nu. Det är bra, men en fisk blir det nog inte i kväll. Jag tycker vi åker med.